Det här avsnittet kommer som ett samarbete mellan den här kanalen och kvalitetsisdistributören Mr Iceman. Så idag ska vi alltså fokusera på de här isbollarna som de har i sitt sortiment. Och som de också har sammanställt en lista på sin hemsida, så att ni ser vart ni kan få tag på dem. Och det här är ju is när det är som allra bäst. Det är alltså syrefattig is, det är runda klot som du vill använda när du vill kyla en drink men inte vattna ur den för mycket. Någonting som rimmar väldigt bra med drinken som vi ska göra här idag, vilket är en kaffe och och det är precis vad det låter som. Det är ett tonicvatten, det är ett kaffe, det serveras på is i ett högt glas. Med tanke att vara läskande och en väldigt liksom kall och härlig fräsch drink sådär. Den är inte alkoholhaltig på något sätt, helt alkoholfri och smakprofilen är nästan lite som... Man skulle kunna säga att det är typ motsvarigheten till den alkoholfria cocktailens Negroni. Lite så i alla fall. Vi kör igång! Så det första vi ska göra det är att vi ska bestämma vilket kaffe vi ska använda här. Och du kan egentligen ta det du har till hands. Men jag rekommenderar inte att det har varit ett varmbryggt kaffe som har stått och blivit kallt. Till exempel vanligt bryggkaffe sådär. Därför att det kommer ofta med en liten bismak och så. Istället så vill du använda ett hantverkskaffe som du gärna kallbrygger alla minuter. Du kanske gör en Cold brew eller så köper du en färdig Cold brew eller så. Du vill att det är ett, ett väldigt liksom lätt och fruktigt kaffe som du använder här. Därför att det kommer passa mycket bättre med toniken sen i den här drinken. Och jag tänker att vi ska använda en Chemex-bryggare- Eh, helt eh, i inspirationslinje med det som vi lärde oss på Pennybridge Roaster i ett annat avsnitt. Vill man lära sig mer då så kan man kolla in just det avsnittet annars kommer det en snabb repetition här på hur man gör. Principen är i alla fall enkel, det handlar om att du varmbrygger kaffe som omedelbart kyls av med is då. Och det första du behöver är någon form av kanna, ett filter om våg här. Och så... nollställer vi den. Och så börjar vi med att blöta filtret så att vi bort, får bort alla pappers... Eh, bismaker och sånt där, och det gör vi med varmt vatten såhär direkt från kannan. Så. Och det här brukar också vara någonting som jag gör för att rensa ur. Jag brukar inte skölja ur kannan så noga efter varje gång. Jag dricker rätt många kaffekoppar varje dag, så att Då får man rensat ur allting ordentligt. Sen gäller det att tänka till lite här, därför att när du brygger kaffe så vill du tänka typ 6 gram färskmalet kaffe till 100 gram vatten. Och nu tänker jag att vi ska använda 18 gram kaffe till 300 gram vatten. Hälften av vattnet, häng med nu, hälften av vattnet... ...ska vara varmt, 95 grader. Och hälften av vattnet kommer i form av is, vilket vi hittar i botten på den här kannan alldeles strax. Och här är det så här nu, att här vill du inte använda för bra is. Du vill inte använda de här isbollarna som vi ska använda till serveringen sen, därför att de smälter extremt långsamt. Då kommer den här processen ta väldigt lång tid. Istället vill du använda den sämsta isen du har och tillgå, gärna krossis om du har det, för att där kommer den verkligen till sin rätt. Det här var det sämsta jag kunde frambringa ur frysen nu. Så att det du gör här, det är att du lägger liksom filtret lite åt sidan. Och sen så knackar du upp den här lämpliga storlekar och så lägger du det i botten på kannan. 150 gram i det här fallet, alltså hälften av den totala vattenmängden. Och som sagt nu, 18 gram kaffe. Går ner i filtret här. Innan vi då avslutar med våra 150 gram varmbryggt 95-gradigt vatten här nu. Så steg ett är att du skickar på de första 50 grammen ungefär. På kaffe, kaffet här. Så att du får det att börja blomma. Så får du liksom ut all koldioxid och liksom eventuella bismaker och sånt. Så det låter du ligga där i några sekunder, kanske 30-45 sekunder. någonting. Innan du då häller på resten av, av vattnet på kaffet. Nu låter vi det här rinna igenom och sen så vill vi liksom att det här ska börja så sakteligen smälta. Så att, och här kan du också smaka av kaffet liksom. Det kan ju vara så att du inte behöver smälta ner all is utan att du tycker att kaffet har en bra karaktär redan innan. Annars så är det bra om du låter det stå så att allt vatten blir liksom en enda stor mix av färdigt kaffe helt enkelt. Så medan det sista löser upp sig här så kan vi gå på till nästa steg. Det är nu alltså de här isbitarna kommer till sin rätt, eller isbitar, isbollarna i ett frostat glas. Mina glas är på 33 centiliter, jag kan länka till dem här under, därför att de passar väldigt bra till tre sådana här isbollar just. Och de här kommer ju ligga här för evigt liksom, de smälter otroligt långsamt och det är precis det du vill nu. För att nu har det här kaffet, ja det är någon liten frisa kvar här, men alltså nu har kaffet den karaktären vi vill att den ska ha. Toniken som vi snart ska servera på här är också liksom färdig så. Vi vill inte att den vattnas ut så mycket mer. Vi vill däremot att de här två eh, vätskorna då i drinken kyls ner och det kommer den här isen att göra alldeles utmärkt. Så, det första du går på med... ...är toniken. Och då kan du servera två delar tonic till en del kaffe. Någonting som vi fick lära oss på Karoff i Malmö. Ungefär. Den får sätta sig lite så länge där. Det är någonting. Och sen då så vill vi skikta. Vi ska se här. Vi kan nog leva med att någon isbit ligger kvar i. Nu vill vi liksom skikta kaffet lite lätt på toppen här. Och då kan du bara hälla mot isbiten så kommer det att göra jobbet åt dig på något sätt. Kan också använda baksidan av en sked. Så här vill du inte konsumera drinken sen, men du vill servera den så här för att det ser ju lite festligt ut. Eller snarare, du kan servera den så här. Det är ju, valet är ju fritt va? Så rekommenderar att du serverar med någon form av eh, sugrör. Så att när du sen... Eh, ja, när det är dags att dricka drinken, kör ner sugröret, rör om några varv. Och sen så har du dig en färdig kaffe och tonic. Två komponenter. När det är som... Allra bäst! Det är ju inget svårt att lyckas med det här egentligen. Du behöver ett gott kaffe, du behöver en tonic. Kvalitativ is så att drinken håller länge. Det här är någonting jag ser för mig att man dricker när det är varmt och då, då vill du liksom... Du vill kunna sitta och dricka drinken ett tag utan att den blir helt urvattnad och det kan du vara säker på här. Det här är väl en drink som kanske inte riktigt är för alla. Det är en ganska hög bäska på den, den är väldigt aperitifig. Vilket om man uppskattar det, då är det här klockrent. Någonting som jag verkligen tycker att man ska testa det hemma. Testa för Guds skull det kalla bryggkaffet som står kvar där på plattan. Det kanske blir gott, vad vet jag? Möjligheterna är oändliga, så är det. Och om du uppskattade det här avsnittet så tycker jag att du ska ge som vanligt en tumme upp. och inte annat, kommentera här under. om du inte redan gör det så tycker jag att du ska prenumerera för att det kommer en massa bra innehåll här framöver också. Och tills dess så önskar jag dig allt gott!